Här ska jag visa en målarlåda som har tillhört en konstnär från länet. Einar Svedin heter han. Konstnär från Trönö som var född 1916 utanför Söderhamn. Och han var självlärd, autodidakt som det kallas. Ganska naivistisk konstnär som på 1960-talet började med skulpturer som han gjorde av saker han hittade. Sen gick han över till måleri. Här har vi en annan av hans målarlådor. Vi har flera av hans paletter här också. Väldigt väl använda. De här penslarna är också hans. Ganska väl använda. Här är en som är trasig. Man kan hitta allt möjligt här i samlingarna. Ska jag lyfta en låda till här? Allt det här har varit Einar Svedins. Och här står det lite olika farliga vätskor. Fenissa och det är terpentin. Balsamterpentin. Man känner nästan doften här inne ibland. Sånt som man har för att tunna ut färgen eller för att göra färgen mer lättflytande, blankare eller vad man nu är ute efter. Och vi har några målningar utav Einar Svedin i museets samling.